Tjena, tjabba, hallå. Nu var det dags igen att göra något kul. Idag tänker Jenna och jag ta och köra bubbelbad tillsammans. Så häng med. Så det är en bubbelbit, en rosa bubbelbit, en fågel. Som vi kommer få massa bubblor på förhoppningsvis. Så häng on. Here we are in the bath. Here we have Jenna. She's waving, and it's a lot of skum bubble here. And this is a special trick to make your face really, really beautiful. It's a secret thing, so I cannot I cannot tell you here how we do it. But it's very, very special, and you look really beautiful after. Så här är hon, lilla Jenna. Hon är med en specialmask som är mycket speciell, som gör ansiktet väldigt vackert. Och vi har väldigt mycket lödder och bubbel här som ni ser. Så det blir en specialbehandling för kropp och själ. Hoppa! Andades hon lite grann. Men häng på så får ni se vad som händer. Här sitter jag i badet. Jag har ingen ansiktsmask. Men det kommer kanske eventuellt en ansiktsmask på mig också. Men häng med. Oj, vad lödder.